Jag har förberett andakt och Ingmarie läste igenom. Hon skrattade, så jag hoppas det är lite roligt. Samtidigt lite djupt. Ja. Så. Dagens ämne är inte riktigt fiskhuvud. Men först pratar jag om den. Ja. Ja. Toshiko-san vet vad det är. Kiko-san vet vad det är. Ja. Kanske andra svenskar tänker att det är en slags mat. Ja. I Japan har vi ett, hur säger man det, talsätt. Ja. イワシの頭もシンシンから、om jag översätter, kan det bli så här. Till och med få en sardins huvud, en stor mening, om man tror på den. Jag googlade lite, hur kan det, vad är officiell översättning med den? Då fick jag två olika översättningar. Ja. Miracles happens to those who believe in them. Ja, det kanske är. Andra version är anything viewed through the eyes of faith seems perfect. Ja, det stämmer också. Så. I min barndom brukade vi skaffa ett huvud av sardin för att spika på dörren i januari. Jag tror att alla japaner gör det, men inte Toshiko-sans hus. Alltså. Kiko-san gjorde det inte? Okej. Familjen Kikuchi gör det varje år, ja. Så, ja. Varje morgon kommer vi framför sardins huvud för att be. Egentligen, vi bad inte som vi gör nu, ja. Vi säger egentligen tack. Det är egentligen tack. Ja, jag också, vi buggar oss. Vi gör lite kombe. Så jag tycker att det var lite konstigt. Även jag tyckte det är lite konstigt, ja, när jag var liten. Men jag gjorde precis vad min mamma sa. Ja, sanningen är att om man gör det med hjärta, blir det något fint i ens hjärta. Man känner lite fred. Och man känner också att någonting, himmelens skydd. Ja. Så jag tror att min mamma fortsätter göra det varje år. Medan hon gör, hur säger man, pledge service. Ja. Våra pledge service. Varje dag. Som jag har sagt, min mamma hade lite matte. Det borde ha haft flera altare. Så kanske är det lite svårt för att acceptera för de som vuxit upp med religioner som förbjuder att tillbe föremål. Idol worship menar jag. Ja. Kanske lite konstigt. Det går inte kanske. Men faktum är, tack så mycket. Men faktum är att det finns massa saker
att lära oss i traditioner som till exempel till be till en sardinshuvud. Till och med sardinshuvud. Ja. Och sanningen är att ingen av familjen Kikuchi trodde på att sardinshuvud kunde vara en gud. Det trodde vi inte på. Nej. Vi har inte trott heller att sardinshuvud vore gudbärare, messenger. Nej, det är inte heller. Vi äter sardinshuvud också. Ne? Inte som... vi äter dem också. Så sardinshuvud är en kanske amulett, kan man säga. Amulett. Eftersom den luktar hemskt. Ja. Så att om det andra inte vill komma i. Det är logiskt lite. Ja. Ja. Så sådana tankar är inte bara i Japan. Ne? Nej, det finns överallt. Har jag missat något? Jaha, det bara funkar inte. Okay. Ja, det är också ett amulett. En amulett i Korea. Ja, jag tror det de menar, jag vet inte, men kanske de menar att de skräcker bort onda ande. Också sån. Ja, det är bekant. Ja. Det är också meningen att skräcka bort eller drive away någon konstiga ande. Ja. Ja, kanske brukar man inte be framför en hästskå. Men i Japan gör man framför sardinshuvud i alla fall. Mm. Har vi också så i Sverige? Inte? Andra länder har. Ja. Jag trodde jag såg i Akara och sånt. Ja. Det är någonting som gamla traditioner, lite religion eller ja. Ja, tur efter tur, ja. Ja, det finns. Men vi tror inte de är Gud, eller hur? Nej, det är någonting symbol. Ja. Så, nu ett riskorn. I Japan är kultur av tacksamhet stark, kan jag vill säga. Vi kan tacka till och med gudomlig kraft bakom sardinshuvud som skyddar oss från onda krafter. Jag har läst om en japanska som säger tack till sitt bajs. Eftersom maten har gett henne näring. Man kan skratta, men ni förstår, ja? Hjärta bakom. Tacksamhet, kultur av tacksamhet. Man kan säga tack till och med till sin bajs. Jag gjorde det också flera gånger. Prova, det är bra. Ja, varför inte? Min pappa brukade säga till mig och min bror att det tar 1 års arbete för bonde att odla ett korn av ris. Även ett riskorn har värde av 1 års arbete. Så därför borde vi inte lämna kvar. Så det är en tanke om kultur av tacksamhet. Det är från Peace Loving Citizen, Sanafars helpbiografi. When I am in a hotel,
I use only the smallest of the towels that are hanging in the bathroom. So far it's okay, what you think? I flush the toilet only after I have urinated it 3 times. Okay. Have you tried? Jag försökte också göra det. Jag provade. Men man måste testa, no? I use only a single square of toilet paper after holding it in half 3 times. Ja, säkert har jag provat. Ja. Det funkar. Men meningen är inte så i detalj, men vi förstår vad han menar. Ja. Intressant. Ge respekt till bokstäver, till exempel. När jag var 13 år gammal vill inte min naturvetenskapslärare ge mig 100 poäng, även om jag hade svarat allting rätt. Ja. Han gav mig 99 poäng. Varför gör det? Ja, jag frågade honom. Va? Allting var rätt, men fick jag bara 99, inte 100. Ja, vad var det nu? Han menade att skriva slarvigt betydde att leva slarvigt. Haha, okej. Okay. Jag fattade inte riktigt då tiden. Nästa år, när jag var 14 år gammal, fick jag kritik igen från en annan lärare. Hon sa att jag skrev jätteslarvigt. Hon sa inte mig personligt. Framför några andra. Mm. Sanningen var att jag inte gjorde det. Ja. Jag skrev inte slarvigt. Bara jag skrev dåligt. Jag kunde inte skriva fint, helt enkelt. Jag skrev helt normalt, men inte slarvigt. Jag var och är just nu inte duktig att ta balans i komplicerade japanska, särskilt i kinesiska tecken. Det var en chock med henne. I alla fall försökte jag skriva mer ordentligt senare. Så jag lärde mig visa tacksamhet till bokstäverna. Nu kanske förstår ni lite min bakgrund och min skrivkonst. En lärares korta ord kan betyda mycket för en elev. Ni tycker om det? Mm. En student från Östtyskland som var vegetarian. Jag hade en gäst när jag var i Tyskland. Då tiden hade vi 2 Tysklandländer, väst och öst. Mm. Så han heter Thomas. Han var student från Östtyskland då tiden. Han praktiserade yoga vegetarian genom böcker. Han läste yoga själva. Mm. Han mediterade själva, någonting sånt kanske. Chakra heter det. Det finns 7 chakra eller 1, 2, 3, 7 chakra. Så han visade mig en av sina böcker om berömda yogimästare. Alla dessa människor var vegetarianer, helt klart.
nästan alla dog före 60 års gammal. Jag visste inte, men de lever inte långt. Det är sant. Vi tänker att yoga är jättehälsosam, men de har korta liv egentligen. Många. Så jag hade trodde att ett vegetariskt liv vore hälsosamt. Jag kanske inte kopplar direkt med yoga, jag vet inte. Men i alla fall, de är vegetariska. Va? Så då började vi diskutera om det är okej att äta kött. Ja. Han är Thomas, ja, min gäst. Han sa att all djur har liv. Därför syndar man om man äter dem. Många säger så, ja. Det finns en poäng, ja. Jag frågade honom att hur han kunde rättfärdiga att äta grönsaker då. Han svarade att vi egentligen inte borde äta grönsaker heller. Men vi måste äta något, ja. Okej. Jag frågade Thomas vidare. Om han vore ett djur, han själv, ja? Till exempel ko eller kyckling. Vilket liv skulle han ha? Ett liv är att leva så långt som möjligt och dö bara. Ett annat liv är att bli ätit av en helig man och bli en del av hans kropp och energi. Så att han kan göra goda saker för världen. Thomas skulle bidra till en sån helig man, det är hans svar. Ja, inte meningen att bara leva långt, bättre bidra till någon som gör mycket för världen. Ja, på det sättet skulle hans korta liv kunna ha mer mening. Jag skrev flera brev till Thomas efter jag har lämnat Freiburg. Men det är synd att jag tappade kontakten med honom. Han var så bra. No? Då tiden fanns inga sådana YouTube eller Facebook eller e-mail. Ja. Ja. Det är svårt. Nej. Det handlar om idag, naturligtvis, sanna dagen av allting. The true day of all things. Det är sanna föräldrar förra året. Ja. Han var vid liv. Ja. Det är vårt egna altar. Ja. Då tiden. Så efter fallet tappade människor allting som kunde ge dem ursprungliga värde. Och himmelska föräldrar förlorade allting i universum. Sanafar säger så här om Pantanal i sin självbiografi. It is human selfishness that is destroying nature. Human competition for the shortest route to economic success is the reason that the Earth's environment has been damaged. We cannot allow the Earth to be damaged any further. Religious people must lead the way in the effort to save nature. Nature is God's creation and His gift to humankind. We must work quickly to awaken people to the preciousness of nature and the urgent need to restore it to the rich and free state it enjoyed at the time of creation.
数冊。そう。で、数冊skrev Ingmaria. Så det är lite hennes budskap. Så låt oss vara mer japanska. Eller låt oss vara kanske svenska i tidigare tiden när ni levde med tomter i naturen. Kanske. I Japan visar vi tacksamhet till skapelsen och alla ting, även i den vanligaste uttryck. Det japanska, det är så. Ja, sushi. Vi säger inte sushi. Kanske flera män säger sushi, men mest av oss säger inte sushi. Vi säger osushi. Men flera män säger, men ofta osushi. Sushi med å. Ja. Men vi också använder ord som det blir mjukare och lite respekt. Mm. Ja. Något annat vore otänkbart och oartigt. Som vi säger bara sushi, det är lite slarvigt för oss. Nej, det måste vara osushi för mig i alla fall. Ja, lite respekt. Ingmarie tycker det är oerhört roligt och intressant. I Japan säger vi inte bara måne. Måne betyder tsuki på japanska. Men vi säger o tsuki sama. Kära månen, någonting sånt. Det är vardagsspråk. Vi kan lära oss något av denna kanske attityd. Alla ting dag är en dag då vi visar tacksamhet och sätter värde på skapelsen. Det är något vi alltid borde göra. Så mycket vi läser och förstår om Sanafars liv är han verkligen naturälskare. Är han verkligen en som älskar naturen och har tacksamhet. Men anledning till att vi borde göra det är att vi därigenom får tillbaka lite av vår människors värdighet. Gud skapade människan med oändligt stort värde, större än vad vi kan förstå. Så genom denna dag, idag, får vi tillbaka av detta värde och skapelsen slipper vänta på kärleken från oss, som Paulus skrev i Romans brev. Ja, de väntar på oss. Så tack så mycket. Tack så mycket, Katsuyuki-san. It was a little embarrassing for me because nobody understands my writing. I write in a terrible way. And my father was a butcher. So, a lot to restore here. But it's true that the way we do one thing is the way we do everything. So, the thing that is coming up is singing, so let's sing with our heart, and offering our money as a symbol of everything that we do. So let's try to do these two things right today as we sing. I need Sarah's help again.